Nu är det 6 stycken nya ord. Nu är det Marikas lag som får börja välja siffran. Ja. Ska du börja välja, tycker jag. Ska jag välja? Ja, de sagt, på länge. Snälla. Tre? Nej. Ja. Ja. Ta själv då. Nej, bara ska jag. Ta nu tre. Nej, men vänta. Nej, trean är jättebra. Okej, okay, tre. Ja, vi väljer tre. Där. Ja.